Hej och välkommen tillbaka, det är Nick Agrian. Jag ska gå igenom multiplikation och division med 10, 100 och 1000. Det handlar om att det är A, röd och gul kanske. Lite kanske om att det är ett B, men okej. Okay. Jag är säkert för att det är ett A och att det är ett B i alla fall. Om att det är ett A röd och att det är ett A gul. Okej, okay. Vi ska prata om multiplikation lite grann. När man pratar med multiplikation, till exempel 10 multiplicerar med 4, så har vi den där som är 40. Det är automatiskt att det kommer det. Men vad händer om det är 10 multiplicerar med 0,4? Då pratar vi hela tiden att det ska vara, skulle flytta kommatecken, så om jag kanske kan använda en, så flyttar vi kommatecken till höger, så många nollor som finns. Eller jag brukar säga till mig, det här som blir 4 då. Vad gick kommatecken då? Varför blev det ingen kommatecken alls? Jo, det finns kommatecken också. Det blir 4. Här är kommatecken. Men vi brukar inte sätta in kommatecken om det finns inget tal efter. Men om ni vill ha kommatecken så blir det 4,0. Det är lite krångligt, eller hur? Det är lättare att skriva 4. Så tar jag bort det. Vad händer med den första här nu? Som ni säger, här är det kommatecken. Egentligen här är det kommatecken. Det är därför vi har flyttat en gång. Då här är det kommatecken just nu där. Efter det så här är det kommatecken där. Så vi fyll på nolla istället. Jag brukar säga till mina elever så här också. För de som inte förstår den här begreppet att man måste flytta. Så bara sudda den där så att ni blir inte förvirrade. Så. Den här 10 multiplicerar med 0,4. Jag brukar säga till min elever 10 gånger 4 är 40. Och sen ni har en decimal här. Ser ni att det finns en decimal, så behåller vi en decimal. Då har vi 4 också. Det är ett sätt att göra det. Det är samma sak med 100 multiplicerar med 0,4 då. Då har vi 400 egentligen. Och då tar vi, behåller vi en decimal. Så har vi 4,0 eller 40,0 eller 40. Eller som har sagt, så kan man flytta kommatecken till höger. Som jag gör det här nu. 1, 2. Det är 2 nollor. Det måste vara 2. Och sen fyller vi in nolla där. Så har vi fått 40. Som vi har haft där. Och det är samma princip med 1000 också. Flyttar man 3 gånger. Jo. Vad händer med division? Ska vi titta med till exempel 4 dividerar med 10 då. Eller 40. Vi kan börja med 40 först. 40 dividerar med 10. Det vet vi att den blir 4. Men vad händer om vi har 0,4 eller 4 först kanske? Kan börja med 4, dividera med 10 och allihopa, även ni som har inte förstått riktigt multiplikation och division, vet ni automatiskt att det här är 0,4. Varför det? Därför att man kommatecken är här just nu, flyttar man istället en gång till vänster så blir det 0,4. Men många som har automatiserat det redan, så att det är därför 0,4 ser man direkt. Vad händer om det är 0,4 istället? 0,4 dividerar med 10. Vad ska man göra? Som har sagt, flyttar man en gång kommatecken till vänster så har vi 0,04 istället. Och det är samma princip med 100. Till exempel med 100.
Den här gången, vi har två nollor, då gör vi två gånger 1, 2, så har vi 0,004. Alltså det, vi fyller på nollan där. Så om vi har 440 dividerat med 1000 till exempel. Och här är det kammatecken just nu. Här är kammatecken just nu. Om ni ser inte kammatecken så det måste vara någonstans i längst till höger. Och nu flyttar vi. 1, 2, 3. Så har vi 0, komma. Fyller vi 0 där. Så har vi 0,40. Och jag hoppas att ni hängde med. Jag ska inte lösa uppgifterna. Det har ni förstått redan. Innebörd på den. Men däremot så löser jag alla uppgifter i boken från 1155 till 1166. För matte 1a. Just det, matte 1a. Okej, okay. Vi ses till uppgifterna.